To the outside, Ovechkin, he scores! Tja och välkomna till första videon på den här kanalen. Det här är min absolut första video jag spelar in på kanalen. Det finns en video innan som jag hade på min huvudkanal där jag håller på med gaming och lite andra saker. Som du inte prenumererar där så kan du gärna leta in på den. Jag heter Kedrun där. Och på den i alla fall så jag spelar 120. Vi testade att spela med hockeyhandskar. Se hur det funkar. Det blir fett kul. Så checka gärna in den videon om du inte redan gör det. Eller har gjort det menar jag. Men idag, NHL 21 har släppt official reveal trailer. Och jag tänker att vi ska väl reagera på det. Och jag är taggad. Jag är riktigt taggad. Så jag tycker vi trycker play så det är överstökat liksom. Boom. Vi kör. Yes, it is. Vi kör. One of the greatest prospects to ever come from your country. OV. It should be entrusted to a foreign culture. OV. Cover at least. Eller? Garanterat. I can barely speak the language. But you do speak one language that everyone understands. Picture yourself celebrating that goal like it's your first. Man. Maybe. Like it'll be your last. Man. You make a big splash because it's who you are. And that puts a big target on your back. But you don't shy away from the spotlight. Little celebration when you score goal. You long for it. You command it. Massa. You make the impossible look easy. Nej, säg. Picture yourself inspiring the next generation. I was at that game. Man kunde göra den där. It's just kind of engraved in my mind. Probably the greatest goal that I've ever seen. Picture rewriting the blueprint. Snyggt. On creativity. On passion. On a way to play. Oh, snyggt. Oh, cute. And the critics who pointed at the one thing you no do. Way, no way. Picture silence. No way. Oh man. And now all the doubters, they can't picture the league without you. And your rivals. Nice. Who thinks gonna win the heart? You. And the next generation, they recognize how much you mean nice. To the game of hockey, and how much you love it. Nice. So. Oh, man. As you picture your path to greatness. Snyggt, snyggt. Oh man. What does it look like? Oh man. Oh man. Oh fuck. Vad nice. Oh nej. Oh. This. Jag vet inte vad jag ska säga nu. Jag vet verkligen inte vad jag ska säga. Alltså. Det är inte mycket man. Får se i så gameplay man får ju se vissa så här finter lite allt möjligt alltså man får ju alltså jag blev målad över det där för att jag vet inte Soro målet jag är delad på den jag har velat det så länge ända sen Höglande gjorde sin så jag väl haft det i NHL, alltså det hade varit, jag bara, men det hade varit fett, men jag har bara tänkt på det nu och jag vet inte om det är lika fett. Alltså det är ju självklart hur coolt som helst man kan göra det i ett spel. Men samtidigt, hur OP kommer inte den vara? Hur OP kommer inte det vara? Alltså jag tror det kommer vara fett OP. I början kommer de behöva patcha den, alltså verkligen patcha hårt på det där. För att det kommer ju finnas att det kommer typ vara det enda sättet som just nu, det enda sättet man kan göra typ, alltså det är typ vad fan var det just nu det de behöver fixa i typ 20, det är ju pokecheck, alltså så här för man åker på tripping konstant, fast alltså du nuddar ju inte en spelare vissa gånger men ändå åker ut liksom och om, fast att du nuddar klubbbladet på skridskon betyder ju inte att han kommer att ramla. Han ska ju inte ramla i vissa fall. Men ja. Så att jag hoppas verkligen att de har fixat det. Pokecheck och tripping och bara att det är ur. Alltså bara de har löst den problemet så är jag hur nöjd som helst. Så kommer det säkert komma andra problem och då är det så. Men på tal om det här. Det sista. Vi måste snacka om det. Kolla. För det första den här.
Den är sick. Det är sick. Det är snyggt att kunna vända. För att om de lägger in den, att man kan vända där bakom mål, och samtidigt lägger in, oh man, det, jag ser bara på en massa problem istället för att hur nice det kommer bli. Men man kommer kunna vända runt. Om du åker ner bakom mål, vänder en quick turn, och sen då är han borta. Då kan du komma upp, kanske direkt pass in. Vi såg i början till exempel, så såg vi här då, här var den. Här såg vi. Han gör en statsut med en pass, vilket kommer vara fett nice. Det är så nice. Jag vill ha gjort det så länge. Alltså så här, bara att man kan trycka på pass. För det är, just nu är det helt omöjligt. Men alltså det går att göra en typ pass i det. Men den är mycket svårare. Jag tror att visst blir det ju bara att man liksom trycker ner. Vad blir det? Man trycker ner. Hur gör man den nu? Jag glömmer bort. Jo, man trycker ner den typ. Och sen drar man bak den. Och sen så kommer man här. Och istället så trycker man right 3. Åh man, jag det kommer komma en NHL-konto på den här kanalen. Det är en sak som är säkert. Jag tänker, vad var det mer? Alltså så här, vi måste kolla på lacrosse movet. Alltså, jag fattar. Pannar in och sen. Åh man, det är snyggt. Alltså det är snyggt. Jag älskar. Alltså, oh my god, det är så nice. Det är så nice. Den här var också. On a way to play. Den där, han går förbi. Och sen var det någon annan. Här är den. Kolla på Ove här. Picture yourself celebrating a goal. Lite såhär, en liten pop, över. Så kommer han här fri och så. Åh. De har satsat mer på anfall, tror jag verkligen nu i år. Förra året gick de väl med på målvakter, va? På 20. Eller var det 19? Jag kommer inte ihåg. Men skriv era tankar i inte beskrivningen om mannen. I kommentarerna så ska kommer jag svara dem på dem. Och kan vi skapa en diskussion där nere av fett nice. Vad tycker ni om 21? Vad tänker ni när ni ser den här? Jag tänker att det kommer bli problem med. Och sen hade vi självklart den här. Kolla på det här. Hallå. Kolla. Det här. Antingen betyder det någonting för Kjell. Eller Bia Pro. Eller kanske som i typ FIFA med Hunter. Alltså så story mode. Tänk story mode i det här. Oh man. Men det var för allt för dagens video. Glöm inte att typ på tummen upp. Skriv en kommentar. Prenumerera om du inte redan gör det. Så ses vi. I nästa video. Ha det gött. Hallå.